Hallå där! Varmt välkommen till Skillnadens trädgård. Jag heter Sara Bäckmo och det är en frisk morgon i mitten av augusti. Det är så himla härligt ute. Det är ljummet, det fläktar lite grann, det doftar gott och det är alltså så himla skönt. Welcome all of you to my garden. This is Skillnadens garden in Sweden and I am Sarah. And if you want to keep watching this video and understand a bit of what I'm saying in Swedish, please activate the subtitle function. And you do that by pressing the CC button. And then you can choose whatever language you want to follow in, English or Finnish or Spanish or whatever. It will make it much more easier for you to understand. So please activate the subtitle function and keep watching. Till er som undrar varför jag säger det där så är det ju så att Skillnadens har många följare som följer från andra länder. Jag är så glad för det. Och vi har också en kanal där vi publicerar videor enbart liksom för tittare från andra länder med engelska titlar och beskrivningar och sådär så att det ska vara lätt att följa med. Och då vill det till att alla förstår också att man kan aktivera den här undertextfunktionen och följa. Nu ska vi ägna oss åt någonting som jag uppskattar stort med min odling. I min odling just nu så är det ju fullt fokus på mycket av de här liksom sommargrönsakerna. Vi går iväg och kikar lite hur det ser ut. Det här nya kvarteret i min köksträdgård, det har ju fokus på sommargrönsakerna kan man säga. Det växer det tomater och det växer magnifik sallad. Kolla den här romansalladen. Det är en sort som kan väga 3 kilo. Jag kommer just nu inte ihåg exakt vilken sort det är, men den finns. Och det är mycket av det som är liksom för nu. Det är sommar, sommar, sommar. Men nu skördar jag ju slut på en hel del grönsaker. Här har jag en pallkrage där det i förgrunden har stått just sallad. Nu kommer alla bönorna. Och när salladen är bortskördad så blir det ju plats ledig här. Här nere har jag odlat blomkål. Stått massor med plantor här och i förgrunden där också. Nu är de slut, uppätna, borttagna och då blir det plats ledig. Vad gör man? Då är det så här att i Sverige så har vi i stora delar av landet en ganska stor del av vår odlingssäsong kvar. Och när man är ny odlare så tänker man inte på det för att då är det ofta så här fokus på det sommargrönsakerna och den varma årstiden. Men vi har alltså många grönsaker som vi kan odla i Sverige som trivs när dagarna är svalare, när dagsljuset är kortare och när det också är fuktigare ute eftersom det blir naturligt fuktigt ute när det blir svalare på nätterna, det kommer mer nederbörd och liknande. Och därför är det så viktigt tycker jag när vi har förberett odlingsyta och vi har land som vi har jobbat med jorden och vi har liksom månat och pysslat om det. Nu ska vi utnyttja hela den här tiden som vi har kvar till att driva fram nya grönsaker så att vi kan skörda och äta ännu mer. Men som bekant växer ingenting om vi inte sår och petar ner plantor i jorden. Så det är någonting som vi måste fortsätta göra under hela säsongen. Och just den här platsen är faktiskt ett väldigt fint exempel. För att precis samma dag som jag skördade blomkålen och tog bort de stora plantorna så hade jag små fänkålsplantor som jag hade förberett i pluggbrätten. Och då var det så enkelt att bara sätta ut dem. Och det här är bara några dagar sedan och de har redan börjat att växa jättefint. Och fänkål är en av de grönsakerna som trivs att växa lite senare på säsongen. Här alldeles bredvid mig har jag pyttesmå plantor av mangold som kommer. Blir man så glad. Så om vi har gjort ett förberedelsearbete och sett till att vi har växter och sätta ut när det blir plats ledig i landet så kan vi driva fram jättemycket mat så att vi kan vara nästan till självförsörjande eller helt självförsörjande om man vill det. Beroende på hur man har lärt sig att äta från sin trädgård. Och det här är ett arbete som man gör från juni ungefär tycker jag att det är en god idé att börja och så saker och ting till trädgården för att få skörd senare under sommaren, hösten och i viss mån under vintern också.
Och vi ska gå bort till en annan plats där jag började förbereda och plantera ut grejer i juli. Så ska du få se hur otroligt smashing fint det har blivit. Det här är ett land i ett kvarter som jag jobbade jättemycket med förra året. Och du som har följt med skillnaden så länge, du kommer ihåg hur jag kämpade med ogräset på den här platsen och byggde alla de här odlingsramarna. Och i just den här bädden så odlade jag en tidig lök. Jag tror att det var elefantvitlök. Och när den hade skördats i början av juli tror jag, så gödslade jag genom att gräva ner bokashi-kompost. Och ja, vad gjorde jag mer? Vattnade, rensade, lite sånt där. Och sen en morgon den 24 juli, det är alltså exakt 3 veckor sedan, så satte jag ner små pluggplantor som jag hade odlat. Från sådd kanske i slutet av juni gissningsvis. Med salladskål, med pak choi, med rödbetor och med rädisor och en liten lök, en sån här liten syltlök. Så på 3 veckor har de här pluggplantorna nu blivit jättestora fina. Salladskål är ju en växt som utvecklas från sådd till färdig skörd på ungefär 6 veckor. Och nu har de stått i landet i 3 veckor. Så gissningsvis om jag sköter mig nu med vattning och lite extra gödsel och så kanske jag inom loppet av 3 veckor kan börja skörda på min salladskål. Det är ju jättefint, då är vi inne i september och vi har behov av just nu nya färska grönsaker som kan fylla på förrådet när sommargrönsakerna har gjort sitt. Jag ska se om jag kan hämta någonting att visa, för jag skördar ju nu jättefina rädisor här. Bara plocka bort några larver. Hallå alla rädisor. Titta. Det här är alltså sommarens första rädisor. Och jag har så många på gång. Rädisor är ju en toppenväxt när det blir svalare och lite kortare dagar. Då växer rädisan jättefint tillsammans med väldigt många andra grönsaker. Så det här är den näst första utplanteringen av sommargrönsaker. Jag har en pallkrage med grönkål som jag satte ut tidigare i juli. Som kommer att ge jättefin skörd på hösten och kanske till och med på vintern eftersom den är extremt köldtålig. Jag har också en bädd bakom mig här med rödbetor som sattes ut på sommaren. Med mer kål och med olika asiatiska bladgrönsaker och majrovor och lite sånt där. Så att jag har gjort lite påfyllnad. Och nu ska vi gå till en pallkrage där jag ska sätta ner lite fler växter som kommer att ge skörd senare. Och som vi kan följa upp under hösten och se hur det har gått. Tricket med att använda en stor del av säsongen, det är ju att driva fram plantor i rätt tid. Jag brukar alltid tänka för mig själv och säga till er att det finns någon grönsak liksom för varje tid på året. Under förutsättning att vi väljer rätt grönsak, vi väljer rätt plats och vi väljer rätt tid för sådd. Och då är det bra att komma ihåg lite grann och lära sig om hur grönsakerna växer, vad de har för utvecklingstid, alltså hur lång tid det tar ungefär från sådd till skörd för olika grönsaker. Och har man inte kläm på det här så chansar man och så sår man hejvilt. Tänk att man kanske sår då de här snabbväxande grönsakerna en gång per månad eller en gång varannan vecka eller liknande. Och ett jättebra sätt att göra det på, det är att använda ett sånt här pluggbrätte. Alternativt små soilblockers som jag har sådder av också, de har jag i mitt lilla hus. Och flera av de grödorna som jag har satt ut är gjorda i soilblockers. Men här har jag valt ett pluggbrätte. Och det här är ett pluggbrätte med 150 celler som sitter i rader så här. Och då kan man välja helt enkelt om man vill
så en rad med en viss gröda och fylla på så att man får många olika grödor i samma pluggbrätte. Här har jag haft nu ska vi se, jag tror att det var mestadels salladskål och majrova är det som jag haft i 2 rader här. Och kvar är dill som står här, jättefina små tuvor av dill. Sådda med många frön i samma plugg, ska visa sen. Här har jag en liten kålväxt som är liten nu men som blir stor sen, den heter komatsuna. Används med bladkål. Och sen har jag fler plantor av sallad. Och här är koriander som jag är helt såld på. Mycket koriander ska det vara. Och här har jag en pallkrage. Och det är så enkelt. Alltså, under sommaren, massa grönsaker som blir färdiga. Skörda. Så fort en grönsak har gjort sitt. Stå inte och glo på den och låt den liksom bara ta upp plats. Utan verkligen rensa bort skiten. Gör i ordning platsen. Sätt ut någonting nytt. Och för att göra det så måste man ju gödsla sin växtplats. Och det har jag gjort flera videor om så det gör jag inte idag. Men den här pallkragen så har jag grävt bort jorden i halva pallkragen. Flyttat det till andra halvan. Sen har jag langat ner marsvinsgödsel, gräsklipp och bokashi-kompost och fyllt upp hela platsen. Langat tillbaka jorden och sen har jag grävt ur andra halvan och gjort samma sak där. Föst tillbaka jorden och jag har vattnat. Och nu finns det gott om näring här. Och nu sätter jag ut mina små pluggar. Du ser vad entusiastisk och glad jag blir. Det är så roligt att få göra det här. Och jag tycker också att, jag måste ändå få lov att säga det, att när man åker till en visningsträdgård och ska titta på en grönsaksodling så är ju allting på något sätt skördeklart samtidigt. Så snyggt allting liksom exakt samtidigt. Den typen av odling går jag inte igång på. Däremot så älskar jag hemträdgårdar där man ser de skördeklara bönorna. Titta, måste vi skörda här nu? Skörda. Skärbönorna, jättefina. Och samtidigt så finns det de här ytorna som kommer att producera sen. Det är liksom det pyttiga med det som är skördeklart nu, med det som har gjort sitt i komposten eller vad det nu är för någonting. Det tycker jag är spännande. Och det där pusslet med hur man gör det är ju det som är så roligt. Och där har vi, alltså sociala medier är ju fantastiskt till detta. Att få lov att inspirera och visa hur det ser ut i just min trädgård. Och att du som tittar kan få inspiration från det och tänka att det där lilla skulle jag kunna ta med mig till min odling. Nu ska ni få se de här fantastiska småplantorna. Det maffiga och fina med ett pluggbrätte det är att man kan tillverka väldigt många plantor på väldigt liten yta. Man får små eller stora plantor beroende på hur stora pluggar man har. Och till den här odlingen där jag vill driva fram många plantor till sommarodlingen så vill jag ha små plantor och jag vill ha många. På den här sidan så syns det jättefint. Titta på dillen här ska du se. Många av de här grönsakerna som vi odlar till köksträdgården de vill inte ha så mycket jord. Så man förodlar dem i en sån här liten pluggis så får man en jättefin liten planta. Titta. Som utvecklas väldigt fint i den här lilla jordmängden. Och det här är alltså dill. Och som ni ser så har jag sått många frön i den här pluggen. De växer upp till en hel liten rugge. Och när man ska skörda sin dill så bara tar man en sax och klipper av hela ruggen. Så har man en liten portionsförpackning. Och det doftar så härligt. Den här pallkragen står i bakkant av min odling. Den blir lite som en fond. Och det är väldigt vackert. Men jag brukar tänka noga på detta när jag planterar saker. Så att jag tänker att jag sätter det som är högst i bakkant. Och sen fyller jag på med det som är lite lägre i framkant. Och i den här i det här pluggbrättet har jag komatsuna som är den högre av växterna. Och nu trycker jag ut alla de här små pluggarna och sen lägger jag det på jorden där jag har tänkt att plantera dem.
Komatsuna blir jättestor när den växer, om man tillåter den. Och nu sätter jag plantorna ganska tätt och det är för att då kan jag skörda varannan eller var tredje planta och på så sätt lämna space kvar till de som växer vidare i landet. Så jag sätter dem tätare först och sen gallrar jag, kan man säga. Sen tror jag att jag kör dill. Och sen blir det koriander i hela framkanten. Och koriander skördar jag när den är pytteliten. Jag vill inte att den ska bli stor. Då tycker jag att den är närmast äcklig. Men godast är den när plantorna är så här pyttesmå. Och det är därför som jag odlar så himla mycket koriander. Eftersom jag skördar den när den är liten. Se så fint det ser ut nu. Och då är man ju jätteglad för att man tog den där stunden på sommaren och gjorde den här sådden, eller hur? Och nu när det blir plats ledig i pluggbrätterna eller vad det nu är, gör en ny sådd, för det finns fortfarande saker som vi kan så, som kan komma ut i landet senare. Jag brukar ha för vana att jag lägger ut plantorna så här, så jag ser att jag fyller upp min yta och så att plantorna räcker så man kan dela upp dem så att det ser fint ut sen helt enkelt. Och sen har jag en liten petpinne. Ibland är barnen gulliga nog och täljer en liten pinne till mig som jag kan använda. Jag lyfter upp min plugg och sen tar jag pinnen och gör ett hål och så bara droppar jag ner pluggen. Så. Väldigt, väldigt enkelt. Och då går det snabbt att plantera också. Om kolplantorna har en väldigt lång stjälk, då försöker jag att peta ner den. Så att den hamnar liksom längre ner under jorden. Då blir plantan stadigare. Man kan sätta ner växten till det här första bladparet utan problem. Och sen kör vi dill. Samma sak. På sommaren nu så föredrar jag faktiskt att förodla saker på det här viset i pluggbrätten, i soilblockers, i byttor. Och det är helt enkelt för att då kan jag driva fram plantor medan en annan växtplats som jag sen ska använda när den redan är liksom upptagen. Och sen när den platsen har blivit ledig, då har jag ett batteri av växter att sätta ut. Men när jag gör själva sådden, då vet jag aldrig riktigt var de plantorna ska hamna. Utan då bara gör jag det för att bunkra upp liksom växter. Då undrar du såklart vilka växter som passar att så på sommaren för att sätta ut. De måste ha snabb utvecklingstid. Du kan inte så en paprika eller tomat för vidare odling utomhus i vårt klimat på hösten. Om man sår de sakerna så är det för att odla inomhus under växtbelysning under hösten. Men här handlar det om att på smarta sätt nyttja platsen vi har utomhus. Ärtskott är den allra snabbaste grödan och den sår man direkt i landet. Det är vanliga gula ärtor som används till ärtsoppa. Har en utvecklingstid på ungefär 10 dagar. Därefter kommer en rädisa i snabbhet som heter 18 dagar. Och den blir skördeklar på i runda slängar 18 dagar vid sådd nu på sensommaren. Efter det har vi de asiatiska bladgrönsakerna med pak choi och salladskål, mitsuna och lite andra grejer som blir skördeklara i snitt 6 veckor efter sådd. Och spenat ungefär samma tid, sallad lite längre utvecklingstid beroende på hur stor man vill skörda salladen. Dill, koriander och så ligger någonstans där omkring också. Så det finns en himla massa och en bra sak att tänka på är ju att man kan så olika sorter av de här grödorna så att man inte bara har en typ av sallad utan att man kanske har flera. Så det är väldigt, väldigt värt att göra det här arbetet.
Och nu på sommaren, både när vi sår och planterar, så etablerar sig grödorna väldigt, väldigt snabbt. Det går fort för sådder att gro och det går fort för växter att etablera sig. Så jag tänker att vi kan avsluta och gå ut i mittenkvarteret och se vad som har hänt där sen jag var där senast. I det här mittenkvarteret så har jag ju nu skördat jättemycket grönsaker. Det är mycket som står kvar. Men efter att jag hade skördat sallad på min vänstersida så har jag nu satt ut pyttesmå plantor av salladskål. Och jag tror att det är ett 20-tal plantor som växer alldeles här. De är fortfarande jättesmå, men de kommer att växa sig stora och det går fort nu. Under förutsättning att de får mycket vatten och att det finns mycket gödsel i jorden. Sen var det så att när jag började jobba med det här kvarteret, som ju också är nytt eller omarbetat för i år, så har jag lämnat en tredjedel ungefär som jag inte hade gjort i ordning där i början av sommaren. Och det är ju hela det här området. Och det är rensat, klart, användbart. Och här har jag 2 rader med spenat som kommer upp. Det är lite av en chansning, för det kan vara för tidigt för spenat. Det vet man inte. Om den börjar att gå i blom så tar jag bort allting på en gång och så sår jag en ny omgång. Alldeles här bredvid mig kommer det en bredsådd rad med rucola. Den är ju fortfarande pytteliten så den syns knappt. Sen kommer det en rad med sallad, bör det vara. Och en rad med majrova. Och närmast kameran gror 2 rader med 3 olika sorters rädisor. Och det är ju jättemycket mat, eller hur? Och det är toppen att kunna göra en direktsådd också. Under förutsättning att man klarar av att vattna när det är så här torrt ute. Så nu bara sitter jag här i mina land och väntar på maten. Och jag kan säga att det är en sån otrolig tillfredsställelse att å ena sidan ha alla de här sakerna som blir färdiga för skörd nu på sommaren. Men också ha gjort det där lilla arbetet för att ta sig vidare i säsongen. Man vet ju aldrig riktigt hur hösten blir. Vi har ofta den första frosten i september. Men de grödorna som jag odlar nu är ju sådana som tål frost. Jag behöver inte ens täcka dem med en fiberduk, utan en frostknäpp tål de lätt. Sen går det ofta ett tag innan nästa frost och då kanske vi är inne i oktober. Och då har de här växterna kommit upp himla bra. Och då står de sig också under en fiberduk. Och vissa av dem kan vi skörda så sent som i december. Och det är ju underbart. Finns det någonting nu som du kan så i augusti som är lönt att satsa på för en senare skörd? Du har de snabba sorterna av rädisa, du har ärtskott, rucola, spenat, salladskål precis på gränsen. Och sen finns det en fantastisk gröda som jag inte har några plantor att visa av just nu, för mina fröer har inte grott trots flera försök. Och det är vintersallad. Och vintersallad den förtjänar en helt egen video vid tillfälle, men det är liksom drottningen av alla bladgrönsaker för vintern. Och den kan man så direkt i landet eller i pluggbrätten, soilblockers och senare plantera ut. Men lägg gärna vintersallad på minnet och odla den. Då går jag och fyller upp mina brätten igen och så ses vi snart igen. Glöm inte att prenumerera på kanalen så att du får tips eller notiser om när det finns en ny video att se. Och tack för att ni gillar och kommenterar. Vi ses! Hälsar jag som heter Sara Bäckmo. Hej då!